tar över bollen. Så är det bara gå. Ja, ja. Ja, 2-1-0. AIK är svenska mästare. Hela klassen stormar. Damer U15. Basket. AIK basket är svenska mästare. Är det kul att se? Det är kul att se nu. Glädje och ändå. Det är riktigt med skott alla känslor. Jag ser bara glädjen i bilden, men när centralen klappar om varandra. Jag minns att de har gjort det bra. Alltså, det första året i SM. Mycket bra att bygga på. Jag väntar på att prata med två.